Vasa är ju väldigt enkelt uppställd, i princip som man ställer upp en båt på land. Det räcker inte till. Vasa deformeras och i en takt som är lite för hög egentligen. Det är ett stort pussel, så att det finns många ställen där det kan röra sig. Sen har vi tyngdlagen som är lite svår att häva och den trycker skeppet neråt. På sikt riskerar vi krypbrott, alltså helt enkelt att Vasa går sönder. Två gånger per år så mäter vi positionen på ett antal prismer och reflektortejper. Och sen ser vi om de har rört sig. Har de rört sig så har skeppet rört sig. Det gör vi med en totalstation. Vi kan se en generell rörelse och det är neråt. Ungefär 1 millimeter per år. Sen så har skeppet rört sig på lite andra ledder också, framförallt innan vi bytte klimatsystem. För då hade vi ett klimat för vintern och ett för sommaren, och eftersom det är trä, så när det blir torrt här inne så krymper det och när det blir fuktigt så sväller det. Och då rörde det sig, då såg man rörelserna mellan vinter och sommar. Men rörelserna har väl minskat eller avstannat något, ska vi kalla det för. I alla fall inte neråt, men de övriga rörelserna i och med att vi har ett klimatsystem nu som gör att det är väldigt jämnt klimat. Vi var 5 stycken timmermän på Vasamuseet som byggde skrovkopian. Den byggdes för att man bättre ska kunna veta hur man stöttar Vasa i framtiden. Vi hade ju en bunt med ritningar och det var förutbestämt vilken del av skeppet vi skulle ta i stort. Sen är ju egentligen skrovkopian en generell bild av skeppet. Det är ju inte exakt som det ser ut på ett visst ställe. Utan vi har tagit in så att man ska kunna få med alla olika förband och hur det ser ut generellt liksom i hela skrovet. Vi gjorde ett antal tester med skrovsidan, belastade den i olika riktningar och samtidigt mätte då de rörelser som uppkom av den här belastningen. Parallellt har Stötta Vasa-projektet byggt upp en datamodell av samma skrovsida och utfört samma belastningar fast i datamiljön. Och så kan vi jämföra om datamodellen beter sig på samma sätt som skrovsidan, verkliga skrovmodellen gör. Ja, det är bra. Perfekt. Med hjälp av de geodetiska mätningar vi gör på Vasa varje halvår och har gjort sedan 14 år tillbaka, så kan vi verifiera att FE-modellen stämmer med verkligheten. Att den beter sig så likt som verkliga Vasa gör. Och när vi kommit dit så kan vi börja köra analyser och prova olika typer av stöttning på Vasa för att få fram ett så bra alternativ så att säga, som gör att Vasa rör sig mindre och inte deformeras. Vi behöver veta mycket mer om Vasaträets mekaniska egenskaper. Både styrka och styvhet och en rad andra egenskaper. Vi behöver också veta hur vikten är fördelad i skeppet och massfördelning. Och vi behöver även veta vilka delar av Vasas konstruktion som är lämpliga att ta upp laster som klarar av det och anpassa ett ny vagg eller ett stödsystem efter Vasas konstruktion. Vi har ingen slutgiltigt datum än för när en ny stöttning kommer vara på plats i skeppshallen här. Men Stötta Vasa-projektet ska vara klart under 2016. Sen kommer konstruktionsfasen igång av ett nytt stödsystem.
Och sen så ska ju också det byggas och komma på plats i museet. Men i dagsläget vet vi ju inte när det kommer ske.